Ja, Erik Andersson, uppvuxen i Täby, som bott där i hela mitt liv. Och nu blev jag vald till kommunstyrelsens ordförande. Är man politiskt aktiv och intresserad av samhällsfrågor så är ju kommunen det viktigaste. Så att det var en självklarhet för mig att säga ja. Jag har en son. Jag har bott i nästan över hela Täby. Jag har bott i Vigbyholm, Näsbydal, Erikslund, Täby kyrkby och nu i Täby centrum. Men Täby har ju alltid varit närmast hjärtat. Täby är en väldigt bra kommun att bo, leva och växa upp i. Och det ska den ju fortfarande vara. Men jag hoppas att vi kan göra det till ännu bättre. Alltså öka kvaliteten i skolan, i vård och omsorgen. Se till att kommuninvånarna kan komma i kontakt med kommunen på ett bättre och lättare sätt. I stort så anser jag att frihetsfrågan är absolut viktigaste. Att människor som växer upp här kan precis bli det de vill. Politikerna ska bestämma mindre och medborgarna mer. Jag tror att det viktigaste är att man står stadigt och gör det man tror på. Det tror jag är absolut viktigaste. Och att man inte går emot sina egna värderingar. Det tror jag. Då tror jag att man gör ett bra jobb också.